när DNA-analysen blev tillgänglig inom medicintekniken så sa de med insikt, wow, det här kommer att förändra världen vad det gäller medicin. Hur vi kan prognostisera sjukdomar, hur vi kan hantera allt möjligt inom vår egen kropp. De som levde på traditionell blodanalys då, de var inte lika glada. De tyckte det här, vi har det här redan, det här funkar ju bra, vi har ju jättebra grejer. För de tappar ju business på när DNA-analysen blev tillgänglig. Den stora massan var inte insatt alls, och det är ju många skeptiker. Ja, men vad ska man med det där till egentligen, det funkar ju inte. Men de med insikt sa, wow, det här kommer förändra världen. Nu finns det digitalt DNA för en förare, en bilförare, hur man kör en bil. De som lever på traditionell föraranalys, de säger det här behövs inte, det här finns redan, det här är inget bra. Liksom. Det här, den stora skaran är ju utan insikt, förstår inte vad man kan använda det här till. Men de med insikt, de säger wow. Det här kommer att förändra hur vi äger bil, hur vi designar bil, hur vi kör bil. Allt inom mobilitet har ett digitalt förar-DNA en inverkan på och kommer att kunna förändra. Hej, jag heter Sten Forskeke. Jag är ordförande för företag som heter Greater Than, noterat på Aktietorget sedan drygt ett år tillbaka. Och jag är här idag för att presentera våran resa, våran strategi, hur vi utnyttjar vår teknologi, hur vi strategiskt använder den och vilka produkter vi ska gå in på, vilka marknader. Aktien finns att handla på Aktietorget idag. Vi jobbar inom ett marknadsområde som heter Connected Car, vilket då är ganska okänt i Europa, eller framförallt i Sverige. I USA är det stekhett. Så jag tänkte börja prata lite grann om just marknaden Connected Car. Den kommer att bli värd 53 miljarder dollar 2018 enligt GSMA:s rapport som släpptes för ett halvår sedan. Connected Car är oerhört intressant för mig som är en gammal bilindustrigubbe. Därför att Connected Car är inte nödvändigtvis bilnära. Så det som händer nu på marknaden är att det utvecklas konsumentnära tjänster runt bilen som inte ligger nära biltillverkaren. Jag har skrivit en artikel för ett internationellt magasin som heter Thinking Highways som släpps över hela världen. Jag har lagt några kopior där ute, ni kan få länkar till den också. Där jag har skrivit ett halvt kåseri om hur vi ser på marknadsutvecklingen inom det här området. Och den har landat jättebra bland i den nya världen, fått jättebra kommentarer runt den. Och jag har fått jättesura kommentarer från mina gamla bilindustrikompisar. Det pågår ett race här ute nu. Där jag ser framför mig bilmarknaden gå samma ödes till möte som telefonmarknaden har gjort. Ericsson och Nokia insåg inte att det är tjänsterna i telefon som är viktiga. Utan man var så himla höga på Ericsson på tekniken och Nokia på designen. Man såg inte att konsumenten. Exakt samma sak händer inom bilindustrin. Eller mobilitymarknaden. Kommer förändras totalt. Och jag tror inte att biltillverkaren kommer att äga kunden i framtiden. Utan det kommer någon annan göra. Det är förmodligen Google eller någon sån. Som kommer äga den marknaden. Så här i det här spacet, det här utrymmet så är det jätteintressant att verka och vara. Vi ska vara en spelare inom det här området. Välkomna. Våran vision, det är det vi vill. Vad betyder vision? Det är någonting som vi vill åstadkomma på marknaden. Det är att vi ska bli den mest respekterade service-providern inom det här området. Vi ska göra mobilitet mer tillgängligt. Vi ska göra bilkörning billigare. Vi ska göra den säkrare, vi ska göra den renare, vi ska göra den roligare. Det är vår vision. Det är det vi ska åstadkomma inom det här bolaget. Vår strategi, den är intressant tycker jag ur ett ägarperspektiv. Vi ska använda vår unika teknologi om digitalt förar-DNA och den kunskap vi har byggt upp under 10 års tid om den här marknaden. Den ska vi använda till att antingen skapa helt nya värdekedjor eller förändra gamla värdekedjor. Disrupt the market. Det är vad vi ska göra. Och det tycker jag är en trevlig strategi.
Execution. Det är så här att man måste gå i steg när man utvecklar ett bolag. Och vi har valt det här. Va? Vi har en core-teknologi i botten. Vi bygger vår affär på en teknologi. Och det är just ett digitalt förar-DNA. Vi har en DNA-sträng på varje förare som vi kan använda till många, många saker. Och vi har valt tre områden som jag ska berätta om alldeles strax som vi ska använda den till. Men inte nog med när man har en teknologi så måste man också ha en teknisk plattform att lägga ut den där. Man måste kunna använda teknologin på något sätt. Och det är liksom infrastruktur. Det är våra molnlösningar, det är alla interface. Grejer ska fungera på olika plattformar och så vidare. Det är idag vår tekniska plattform. Sen måste man ju ha en distributionsplattform. Hur lägger man ut produkterna? Hur får man ut dem till en kund? Var lägger man ut nya produkter på någonstans? Och då har vi en plattform som vi kallar för Enerfy. Och det är vår distributionsplattform. På den ska vi lägga ut produkterna. Och den första produkten på den här plattformen som vi lanserade heter Enerfy Driving. Och säljs idag på marknaden. Och det här är en produkt som gör bilkörning billigare och roligare. Och så är en 20-tal andra tjänster till den här. Som blir verkligen uppskattad. Det är som ett runkeeper för bilister. Du får massa information och data om dig själv och din bil. Din bilkörning. Där vi står nu och det jag ska prata mest om idag. Det är våran nästa produkt som ska lägga ut på den här plattformen. Nästa tjänst. Det är en smart försäkring. Och det tycker vi är som ett Skype. Det gör försäkringen billigare, mindre krånglig, mer transparent och enklare. Sen är det så här att efter det, som vi inte har tidsatt ännu, så ska vi bygga på den här plattformen ett Airbnb för biluthyrning, privat biluthyrning. Vi pratar inte om bilpooler där BMW köper 100 bilar och ställer i Stockholm och så får man låna dem. Där pratar man om att man är på den här plattformen, man har sin egen bil, den står på gatan, då lägger man ut den till uthyrning. Och då kan någon komma och låna min bil och köra den. Känner du till Airbnb, då har det blivit hur stort som helst där man hyr ut lägenheter privat och bostäder på en privat marknad. De ordnar en plattform. Vi ska ordna en plattform för att låna ut och hyra ut bilar. Och det är en alldeles utmärkt tillgång att hyra ut på sådant sätt. Därför att vi använder bilarna 1,9% av tiden i Europa. Fullständigt slöseri med resurser och ha massa bilar överallt. Men det är så här att på en sån här plattform så måste man bygga det här i lite ordning och reda. Man måste ha distributionsplattformen. Du måste ha en produkt i botten där man kan jämföra bilkörning. Och det som är unikt med vårat Runkeeper det är att vi gör bilkörningen jämförbar. Oavsett vilken bil man sitter i, var på jorden man sitter i. Det är ingen annan som kan göra det. Det är vårt DNA som ser till det. Då kan man bygga en gamifiering runt det här. Den måste man ha för att kunna bygga en försäkring. Försäkring måste man ha för att kunna bygga ett Airbnb. Det finns två problem idag som man sitter och lurar på i Palo Alto eller på västkusten i USA vad det gäller privat biluthyrning. Det är två problem man måste lösa. Det är ett emotionellt och det andra är rationellt. Det emotionella är om jag hyr ut min lägenhet kommer hem då ser jag om den är misskött. Skitig eller sönderslagen och sådär. Det gör man inte med en bil. Hur vet jag om man har streetracer med min bil eller inte? Det löser vi. Det andra är försäkringsfrågan. Hur vet jag att den här personen är försäkrad? Det kan man inte veta. Då får jag ha försäkring för bilen. Händer någonting så får jag som ägare trasslet av det här. Det löser vi med vår försäkring. Det här är... det har tagit 10 år för oss att komma till en position där vi kan verkligen släppa världens smartaste bilförsäkring på den här plattformen. Jag ska prata lite mer om vår nuvarande produkt som vi säljer och har ute på marknaden nu. Det är ju som ett runkeeper för bilister. Du samlar data, du får ett gäng tjänster, man har körjournal och du har felkoder, du har hittat bilen och statistik och kartor och allt möjligt på den. Det är en världsledande mobilapp, eller en bilapp som finns där ute. Vi har konkurrenter på det här området, Sobi och Automatic. Vi har ett bredare tjänstutbud, vi har ett snabbare tjänstutbud och framförallt kan vi mäta bilkörning, det kan inte de, och jämföra och gamifiera det. Vi börjar få igång en bra traction i försäljningen.
Vi har en skalbar säljmodell. Det har tagit tid att hitta nycklarna till hur vi ska komma ut på marknaden med det här. Vi säljer den bäst digitalt i våra egna shoppar. Vi börjar få en bra konvertering och börjar få ett bra sätt att få ut den här på marknaden. Nu ska vi skala upp det. Vi har alldeles nyligen öppnat en butik i Norge. Jag vet inte om butiken i UK är igång ännu, men det är precis nu i dagarna ska igång på en digitala butik. Och ska ut och sälja det också. Det är en mycket trevlig produkt som vinner mer och mer uppskattning. Och vi kommer intensifiera försäljning och marknadsföring av den här nu. Det här är världens smartaste bilförsäkring. Du betalar bara när du använder bilen. Det är ungefär som man åker på tunnelbana. Man betalar bara när du åker tunnelbana. Du betalar inte förskott liksom. Jo, men då betalar du inte 10 kronor per mil. Det här är en försäkring du betalar bara för när du använder bilen. Jag var bortrest 14 dagar i våras. Min bil kostar 15 000 i försäkring. Borta 14 dagar, fortfarande betalar försäkringen. Det är hur omodern som helst. Det här betalar du använder bilen. Och det här är en försäkring för dem som bryr sig om sina tillgångar. Då kommer det här bli en väldigt bra deal för dem. De kommer få en lägre premie och en flexiblare premie och ett lika bra försäkringsskydd. Det här har du då direkt, du får direkt lägre premie direkt i appen efter att ha slagit av bilen om du kör ännu försiktigare. Direkt feedback på det. Den är helt transparent. Du får veta hur du kan få lägre premier. Vi kommer uppmana alla på den befintliga plattform vi har. Hjälp varandra till lägre försäkringspremier. Tala om hur man ska köra härifrån till Värmdö för att få en lägre premie. Helt transparent. Och framförallt den stora kundnyttan med det här, det är att den är rättvis. För du delar bara risk med lookalikes. Du delar risk med de som bryr sig. Du delar inte risk med pyromanen liksom. Det är den största vinsten för konsumenten här. Och igen, vårt digitala DNA löser ett jättestort problem. Vi sätter risken. Prissätter vi direkt realtid. Efter varje biltur så får du din premie utskriven i appen. Du betalar en gång i månaden, dras på kortet. Och det fina med det här, vi har exponentiell prissättning. Vi har 15 kategorier. Ettan, då är man, har man aldrig några skador. 15, och så är man liksom mer skadebenägen. Vi riktar in vår försäkring från kategori 1 till 9. Det är 58% av marknaden som bryr sig om sina bilar. De står bara för totalt sett 20-25% av alla skador. Det är den kundgruppen man vill ha. Det är den kundgruppen man kan erbjuda en verkligen förmånlig premie. Och då börjar man driva en plattform där folk verkligen hjälper varandra. Det lönar sig att bry sig ännu mer. 10, 11, 12. Man ska ha råd att vara stressad, vilket det är ibland. Då ska man inte bli allt för hårt straffad av det. Men man har inte råd att ligga och köra här jämt. Man har inte råd att bete sig så jämt. Det här är prissättningen. Om det kostar 40 öre kilometern för den i kategori 9 att köra bilen. 4 kronor milen. Så kostar det bara 10 öre för den här nere. Men det kostar 10 kronor för de här uppe. 100 gånger dyrare. Den här kategorin vill vi inte ha in. Det här är inte ett alternativ för dem överhuvudtaget. Det kommer vi vara jättetydliga med i vår kommunikation. Bryr man sig inte om sin bil, ta inte den här försäkringen. Då finns det jättemånga andra bolag man kan gå till och teckna sin försäkring i. Det här är en försäkring för någon som bryr sig. Här kan vi alltså rikta in oss mot en målgrupp. Vi kommer rikta oss mot de som kör under 1200 mil per år. Det är drygt halva marknaden i Sverige. Och vi kommer börja i Sverige för att bygga ett bra case. Sen ska vi gå med internationellt med det här. Det är 2,1 miljoner bilar i Sverige. Marknaden är värd någonstans 13 miljarder kronor. Av det segmentet tror jag att vi har affärsplanen inte klar än. Men någonstans 3% vore rimligt att ta det segmentet. Och vi kommer ha en mycket, mycket fördelaktigare premiesättning. Därför vi kan rikta oss mot vissa målgrupper. Teknologin gör att vi kan sätta in risken
prisa risken i realtid. Vi kommer säga, det här kommer vara en helt digital produkt. Det kommer inte ha återförsäljare, det kommer inte gå genom förmedlare, det kommer inte gå genom bilhandeln. Den kommer att säljas digitalt i våra webbshoppar. Det kommer att vara en försäkring. Det kommer inte vara massa tillval och grejer. Det finns en sätt att köpa den här på. Och det är en försäkring. Vi har en användarbas på den här 20 000 idag. De ska vi nu approchera. Vi kommer driva trafik till de här webbutiken på ungefär 5 000 per dag. Vi tror vi kommer kunna ha en konvertering på någonstans mellan 2-4%. Det är vår liksom grundkalkylen för det här. Ett case i Sverige. Sen går vi internationellt. Och det är ju så att vi kommer inte bilda försäkringsbolag, utan risken kommer vi köpa in ifrån någon annan och även delar av processerna. Så vi kommer knyta våra system till ett försäkringsbolags back office, så är det skadereglering och kundservice och sådana saker. Så att om ni tror på, tycker det är kul, disrupting a market, då är det här en resa man ska vara med på. Det är oerhört intressant och jättespännande. Vi har en bra produkt idag. Vi lägger ut en nästa år som är fantastisk. Efter det kommer ytterligare spännande grejer. Tack för mig. Spännande. Jag känner att i det här bolagsbörna som delar upp det i två delar, va? Vad ni har idag. Och titta lite grann på vilka bruttomarginaler man har i den. Och det kommer finnas ett kapitalbo ganska snart också på den delen. Och sen liksom ta diskussioner om framtiden som nästa steg. Mm. Därför att det är jättespännande att höra hur långt den har kommit. Vilket intresse det finns från försäkringsbolag och bilföretag. Och hur man löser det rent praktiskt. För att ni är ju ett innovativt teknikbolag och inte ett försäkringsbolag. Mm. Så att, om vi bara börjar lite grann med den befintliga produkten. Mm. Så har jag försökt liksom bakvägen att förstå vad det är för bruttomarginal på den. Men eftersom ni köper in råvaror i förväg för framtida försäljning så är det svårt att få något riktigt grepp om vad man egentligen tjänar på. Mm. Så vad ligger bruttomarginalen på en såld enhet idag ungefär? Vi säljer ju den här för lite olika priser, men vi har nu 9,95 är det som säljs mest till idag. Vi har ju lite kampanjer, ibland över 12,95 och sådär, men säg att landing cost ligger på 250 kronor någonstans då. Ja, så 775% bruttomarginal på den. Ja. Så för då måste man försöka hitta någon break-even-nivå på, och den når ni ju inte riktigt i närtid. Det har tagit lite längre tid med de avtal ni har med MediaMite och Jule, om jag förstår det rätt här. Och nu väntar man liksom en lansering internationellt vad det lider, men inte riktigt än. Nej. Så ni kommer behöva lösa er ekonomi någonstans under vägen här. Ni har det här året ut i alla fall på er. Mm. Och sen måste ni hitta på någonting med. Hur går tankegångarna där? Ja, vår tankegång är så här att dels vi har kapital som klaras Q1 som är beräknat nästa år då. Så att, och vi måste ha ett kapitaltillskott för att lansera försäkringen. Kommer att kosta x antal miljoner kronor. Bara den. Ja. Och vi håller på att räkna på allt det här nu. Vi har nyemissioner i ett alternativ, men det finns också andra alternativ som vi överväger nu i styrelsen och tittar på. Och vi ska ta ett beslut under september, har vi sagt, hur vi ska kapitalisera bolaget. Och finns det så pass intresse för försäkringsbolag som någon av dem kan tänka sig att vara med i den här processen också, eller hur? Som jag sa, det finns ett gäng alternativ för att finansiera bolaget som vi överväger idag och tittar på. Och det finns ett par, två, tre olika alternativ. Nyemission är ett och det kan vara andra alternativ också. Ja. Så där, som vi tittar på idag. Och sen bara en spontan känsla man har det. Mm. I min tanke det första när jag såg den här var ju att det här är ju en försäkring för de som har mer än en bil. Mm. Kanske lika mycket som det är för de som kör korta körsträckor. Har man en sportbil nu som jag har flera grannar som har, då ställer de ju av dem över vintern för att man vill inte använda dem och betala försäkring. Mm. Men i det här fallet skulle man kunna ha alla bilarna rullande och bara betala när man använder dem. Ja. Alltså vi har gjort dels produkten försäkring kör vi idag i fokusgrupper virtuellt. Vi leker försäkringsbolag idag. Och det gör vi för att samla in information om hur vi ska designa och använda gränssnitt så folk förstår det här. Och så det är en process som vi är inne i just nu. Och sen är det så att vi ska hacka upp målgrupperna i det här. Vi har sagt under 1200 mil. Det är så här att en försäkring idag, kör man under 1200 mil så är oftast försäkringen dyrare än bränslet. När man höjer, SR baserade det var ett tag sedan, men man hör Statoil höja bensinpriset för 10 öre, då är det löpet på Aftonbladet. Men försäkringen pratar om alla om hur dyrt det är.
10 kronor milen ungefär kostar en försäkring. Om du kör under 1200 mil per år, eller 1000 mil per år. Två spänner du 25 000 mil. Så det är ett gammalt sätt att tänka. Dels att betala för något man inte använder. Dels att den driver mil. Det är mot miljötänk och mot allt sånt möjligt tänk. Så att men vi har sagt under 1200 mil. Men där har du olika kategorier. Och de ska vi segmentera upp. Det är jättemycket stadsbor. Som jag exempelvis och många som bor i stan. Som använder bilen på helgerna bara. Det är ju perfekt att ha en sån här försäkring. Och så har de med flera bilar. Och andra bil på landet. Alltså du, bor man ute på Vischan så har ofta en andra bilen som står och häckar. Och sådär. Så det finns, ja, vilka segment upp allt det där. Ja, det finns många segment i det här stora segmentet om man säger så. Verkligen. Nu är det så här att ta gärna in frågor från publiken. Och då, är det, då räcker man upp, visar tecken på att man vill fråga någonting. Och så får man mikrofonen från Lars. Vad finns det i den där burken? Da-da! I den här burken finns det en liten dator. Den sätter man in i bilen. Det finns en standardiserad kontakt i alla bilar i Europa som är tillverkade efter tillverkade från 2001 och nyare. Från 1996 i USA. Den pluggar man in. Det är som en USB-sticka ungefär. Klick så. Sen kopplar man den här blåtan till telefonen. Och telefonen skickar datan som här suger ut från bilen och annan data också upp till molnet. Molnet tillverkar digitalt DNA bland annat och alla andra tjänster skickar tillbaka ner till telefonen. Och idag är det en produkt utan återkommande intäkter. Man har en grundintäkt och sen ingen återkommande business. Nej. Idag. Det är det ni försöker återkomma nu. Ja, precis. Och vår strategi har varit att vi säljer den här för 9,95 i det vanligaste fallet då. Och då ingår alla tjänsterna. Det är ju en mängd, det är 20-tal tjänster i den här. Det ingår i det priset. Och då har vi sagt att sen ska vi titta på vilka tjänster som kan ge oss repetitiva intäkter. Och då är ju en försäkring som kommer ge oss repetitiva intäkter i första hand. Mm. Har vi en fråga till från publiken? Tar man med den där mellan de olika bilarna eller har man tre stycken? Nu är det så pass billigt så många... Köper vi tre stycken, men jag tar med min. Jag hyr rätt mycket bil ut och reser och sådär. Jag tar med min och plockar mellan bilarna. Och du kan också ha flera. Är du fem i familjen och en bil så kan du ha en sån och fem konton till den. Så det är en öppen plattform på så sätt. Och när du startade den här, när du fick visionen om den här produkten. Ja. Det här med försäkringslösning, hur tidigt kom det in i dina tankegångar? 2004. Du har varit med i det ända sedan dess? Ja. Det är en uppenbar marknad att titta på. För så som man hanterar försäkringsmarknaden och vad gäller bilförsäkring. Så det alla, dels grundtanken i försäkringen är att det alla ska dela risk. Alla ska vara med och dela risken. Det är inte vår grundtanke. Utan vi säger så här, de som bryr sig ska dela risk med varandra. Och att vi beräknar risken online, eller real time nästan. Alltså det är ett paradigmskifte i att hantera motorförsäkringar. Har vi en fråga till från publiken? Eftersom du får rätt mycket information som du kör upp till molnet, skulle du kunna lägga till andra tjänster i det här då som service? Du har service som ska göra intervall och allt möjligt annat och koppla på de tjänsterna till och sälja till ekonom eller någon annan? Ja, vi har de som kallas felkodsapp i appen. Och det är light-versioner av det här. Så då kan man läsa ut felkoderna i bilen. Och förvånansvärt många människor meckar med sin bil fortfarande idag. Alltså det är så fjärran för mig, men vi säljer rätt mycket på det. Man läser ut felkoderna och släcker fel, lagar bilen och släcker felkoderna själv. Vi har prioriterat ner, kan jag säga, det området nu. Att jobba med serviceintervaller. Jag vet att vår konkurrent Sobi jobbar och går åt det hållet i USA. Då får när det är dags för service, då skickar han in alla underlag om bilen till olika verkstäder. Tillbaks får du offerter från tre verkstäder. Så här, med ekonomen kostar 10 spänn på Kalikula ska 20, liksom, välj. Och så bokar du tid genom appen. Och så där. Det är en bra grej. Liksom, så att, men vi har inte det fokus idag på det. Vi kan göra det, ja. Ytterligare en fråga från publiken. Ja, jag tänkte höra, hur hanterar du det här med, så att säga, du tar betalt för körning. Men stillestånd då, så att säga, stöld, skadegörelse... Om de står i garage och den här typen. Hela försäkringslösningen kommer bygga på att du har en bas. Man har så kallad garageförsäkring. Så att säga. Så bilen, man betalar en grundavgift för att bilen ska vara försäkrad när den står parkerad. Det kan falla träd över, den kan bli stulen och brinna upp och sådär. Det betalar man för. Och sen på toppen så betalar man när man kör på det. Så det är en fast del och en rörlig del.
i det här. Och om man tittar på hur stor är den fasta delen normalt i en 1200 mils försäkring? Nu håller vi på bygger hela vår affärsmodell. Ungefär 20% idag är den fasta delen. Parkerings, alltså Del Casco heter det då. Det är det som är 20% ungefär. Och om man ser framåt då, nu har ni talar om nya lanseringar av produkter till årsskiftet där. Mm. Och då är det i första hand, tänker ni på den biluthyrningslösningen eller är det ännu mer saker som finns i pipeline? Jag har bara lyssnat på en intervju med Liselott här och då var det tal om att det skulle bli ytterligare lansering av produkter där i Q4, Q1 nya. Och då är det framförallt er lösning med biluthyrning som är... Nej, det är försäkring som gäller. Nu är fullt fokus på försäkringen. Dels den produkten vi har är stor fullt fokus på. Nästa är ju då försäkringen. Privat biluthyrning, det är någonting som vi inte har tidsatt ännu. Nej. Men jag skulle säga någon gång, alltså slutet på nästa år eller början på 2017, ligger den i pipeline. Just. Har vi en ny fråga från publiken? Ja, är marknaden enbart idag privatkonsumenter? Jag menar, idag är ju förmodligen 50% av bilarna säljs till företag, leasingbolag och så vidare. Vilket är fokus idag? Fokus för billanseringen är privatpersoner. Inte företag och inte leasingbilar. Bygga ett bra case i Sverige. Få ett bra fall, bygga det och sen skala ut det till resten av Europa. Första hand. Ja. Ska vi ta en sista fråga från publiken? Ja, jag vet inte om jag uppfattade det, men hur mycket lägre blir premierna under ett år med den här försäkringen än med en traditionell försäkring? Vi har inte i detalj prisat den här försäkringen ännu. Man kan säga att ju mindre du kör under 1200 mil, desto bättre deal blir att köpa den här försäkringen. Men om man inte jämför 1200 mil mot 1200 mil så kommer det bli ungefär 20% billigare. Och sen kör du 1000 mil, då blir det 30% mil och någonting sånt. Och sen så... Jag kör bara 400 mil om året. 400 mil om året med min bil. Ja, det blir ju mer än halverat för mig. Liksom. På 1200 mil. Ja. Det är ju en del som kör typ ganska lite. Då, 600 mil. Så man måste vara lite intresserad av att köra bil för att det ska löna sig. Ja, ja alltså du måste köra bil för att det ska löna sig. Men att... Okej. Det måste man göra. Det förstår jag. Ja, tack så mycket Sten. Då tiden gått ut och vi har vår nästa talare Morgan Jalinder på väg in. Spännande att se vad framtiden har att bjuda och vilka applikationer som kommer att komma ut ur det här i slutändan. Ja, verkligen. Stort tack. Tackar.